bakom dagens video. Idag tänkte jag göra liksom en makeup routine fast summer edition. Och det här gör jag mest för att jag vill ha någonting att göra typ. Alltså idag så är det fredag, det är skitgrått och fult ute. Jag ska typ åka och försöka fixa ett nytt kamera. En fodral kameraväska till systemkamera som vi har med nu. Och sen ska jag träffa en kompis ikväll. Och liksom, det är ingen kul att vlogga. Och liksom imorgon så ska jag på min kompis fyller 18 på söndag. Så hon ska ha en 18-årsfest imorgon då. Och då tänker jag inte heller vlogga. Jag vet inte om jag ska göra imorgon på dagen. Alltså ni fattar. Alltså jag kommer inte vlogga på ett tag. Och sen på söndag så ska jag jobba på Leos Lekland. 13-19. Så att då kommer jag inte heller vlogga. Men ja. Så på måndag kommer jag inte heller vlogga. För då ska jag vara med Maja. Ja, vi pratar mer om det där sen. Jag tänker att visa. Nu har jag börjat. Ja. Nu har jag manuell fokus inlagt här. Så. Den här primer köpte jag bara på någon random affär när jag var i USA. Eller när jag var i Spanien för ett tag. Så den lägger jag på näsan för att jag har haft. Jag har varit lite röd på näsan nu ett tag. På måndag ska jag träffa Maja. Jag har inte fast på skit länge. Och bara snacka catch up. Och sen på tisdag åker jag till Italien. Och då så vet det. Då kommer jag vlogga. Men fram till dess kommer jag vara lite tomt. Jag har dock förinspelat en mukbang som kommer upp imorgon då, när jag filmar här. Alltså den 1 juli. Men annars så liksom är det inte så mycket som kommer upp på kanalen. Jag vet inte hur wifi kommer vara i Italien och så. Så att därför filmar jag här. Nu tycker jag att det är kul att redigera och filma och så. Nu när jag har en ny kamera och allt. Även innan tycker jag att redigera är den roligaste biten. Liksom när man har gjort något roligt en hel dag och bara fan såhär längta hem bara för att börja redigera och allt. Det är så jävla nice. Men jag vet inte. Men just det, ja. Och sen så vill jag uppdatera kanalen liksom nu när det inte blir så mycket vloggar. Jag sa ju i början av sommaren att jag kommer att vlogga varje dag. Och sen så har det liksom inte blivit så. Men förhoppningsvis, ja, Italien och sen slutet av sommaren. Då kommer det bli när det blir vloggar. Alltså typ varje dag känner jag. Det är bara nu på sommaren, eller i början. Som det var lite trögstartat. Just att jag har mycket jobb och så. Jag tog bara en liten BB cream. Jag kan säga helt ärligt att jag har sminkat mig 5 gånger på en månad nu. Bara för att jag, alltså min hy är jävligt bra. Jag tycker inte att det är så kul att sminka mig. Jag pallar aldrig upp tidigare. Och sen hela grejen med lösfransarna. Jag gjorde en fransförlängning som jag var väldigt missnöjd med. Med att jag drog bort mina fransar. Jag fick min concealer för Maybelline. Jag drog bort mina fransar. Det gjorde att många av mina naturliga fransar hängde med. Och de som inte hängde med typ gick av. Så att mina fransar nu är. Okej, nu ska jag försöka visa er här. Så det är någonting. Ni ser, de är inte superlånga. Och då hade jag ganska korta fransar redan innan. Och nu har de blivit ännu kortare. Så på midsommar jag bara sminkar mig. Gud vad kul. Lite mascara. Yellow life. Och så bara sminkar jag mig. Och du vet, när man kollar upp så här. Så går det ju lite. Oj, sorry. Så är det en liten linje så här. Den linjen. Alltså där slutade mina fransar. Där linjen började jag bara hacka. Inte gå ut med. Då gav jag bort mascaran och körde liksom bara. Liksom resten av ansiktet. Och så har jag gjort de gånger jag har sminkat mig nu. I sommar, vilket har varit typ så här 2 gånger. Och annars har jag gått ofixat. Alltså för att. Jag tycker ändå att jag. Alltså jag är fan nöjd med mitt osminkade ansikte. Det tycker jag bara. Alltså jag tycker att jag är fin och sminkad. Alltså det är så här, det är liksom ingen komplex över att gå utan. Utan jag tycker snarare inte om att gå med blött hår. Då känner jag mig snarare ofräsch. Nu ska jag också ta lite puder. Jag brukar inte göra annars. Men jag tar det här från Elf. Bara. Och liksom lägger lite här. Mest av blanda. Men det kanske är bara. Varför sminkar du idag då? Jo, för att jag ska spela in den här videon helt ärligt. Och vi träffa en. En kompis kväll och det var kul, men alltså det är inte, jag hade lika gärna kunnat vara ofixad och jag tycker bara att det är kul. Nu är vi för videon. Och om du är så är det Tarsan. Som smyger ut. Lille galningen. Det är så fint nu för att nu har jag ju träffat själv en vecka med honom. Mina föräldrar är i Rumänien och vandrar. Min brorsa är i Tjeckien. Karoblivari. På filmfestival. Min far och farfar. Och vi ser dig på Stilens Sportcamp. Jag tar Bahama mamma med en borste från Wishbar. Så jag tänder själv nu med honom.
Men det är så fint för vi gör allt tillsammans. Det känns verkligen så här som att det är mitt barn. Typ. Alltså, först så sover han liksom hos mig. Och så sov vi tillsammans. Och då somnade vi typ samtidigt. Alltså typ vid 11 eller något. Alltså 23.00-ish. Han somnade lite innan mig. Och sen så i början av veckan då väckte han mig vid 8 och jag bara ville gå ut och gå, jag bara fy fan. Men sen, eller nej, det var 10, 8, jag vet inte, jag kommer ihåg. Men idag fick jag liksom sova till 12. Jag bara, vänligt. Är det ens jag fokus med? Så det är nog ganska schysst. Då har vi sovit tillsammans, sen har liksom jag gått på toa och sen har vi upp på toa, eller sen gick han på toa liksom när vi ut och gick. Och då motionerade vi samtidigt, alltså det är såhär, så kommer vi hem och äter frukost tillsammans. Så det är faktiskt kul. Han tycker om min mamma mest annars i familjen. Men när man liksom, när man är själv med honom så här veckor, jag har gjort det förut i min familj och bort den här veckan också. Då blir han ju väldigt fäst till mig och det tycker jag bara är otroligt kul. Så det är verkligen roligt. Och så liksom efter att och äter frukost, allt blir vår liga och säger och sova lite mer. Så här, så här. Han är väldigt mysig som hund. Alltså han är ju, hans ras heter Affenpinscher, vilket är en tysk ras och den är typ fett ovanlig, men den är faktiskt inte hur det kan vara så ovanligt. Jag tycker att det är en så här perfekta hunden, alltså nu är jag lite opartisk absolut, men jag fattar inte så här, hårar inte, riktigt mysig och, men ändå liksom sprallig och klarar av att gå liksom långt, så jag hårar inte, ja, alltså så här, bara så här, så jävla nice, så dåliga med att han är svår att ta bilder på, att hans ben går sönder lätt liksom, eftersom han har brutit upp tassarna två gånger. Men annars är det perfekta hundar. Alltså jag fattar inte hur det inte kan vara vanligare. Den också. Sen ska jag ta mycket av highlighter. Jag tar den här från Sleeky. Den ser ut så här. Så är det då. Det här är ganska vanlig paletten. Men det är fyra. Och det här är typ kräm. Här är typ Allianten. Jag vet inte hur man ska ha den ens. Alltså hur man ska behärska den. Alltså det funkar ju när man ska sova näsan. Det är lite härligt. Såhär dewy look typ. Men vad ska ha här? Alltså, vi kan testa. Alltså, hur ska jag... De måste ta en beauty blender. Och sen... Det blir inte lika... not having it. Och sen är det de här tre skuggor då. Det här är min favorite, as you can tell. Men den här är alltså sjukt liksom pigmenterad och nice. Så jag får alltid komplimanger. Jag bara, oh, what's your highlighter from? Sleek. Det är så nice. Italien då, 4 juli till 18 juli. Vi ska dit familjen och jag. Min brorsa möter upp oss i Italien. Han har tagit direkt från Tjeckien själv då. Första veckan ska vi bo med en sån här stort familjegäng typ. Jag tror vi är så här, 12 vuxna och 14 barn eller något sånt. Och det är då mammas crew från gymnasiet. När jag gymnasiet så hade vi ett 7 tjejer i ett crew. Så jag fattade inte för att de gick inte ens i samma klass. Så jag fattade inte hur det kunde bli ett crew. Men, ja, i alla fall. De måste ha varit väldigt utspridda och riktiga naturare. Typ. Jag vet inte fan, det är så jävla oklart. Men det är hennes gymnasiecrew, vad brukar hon säga. Och då sen när mamma, alltså mamma var liksom först med allt det där gänget. Så när hon skulle lyfta sig 98, alltså år 1998, då var hon 22. Då hade han liksom tagit studenten för 3 år sedan. Och hon bara, eller nej, för hon tog studenten när hon var 17 eller något. Hon hoppade över i någon klass och lalla. Och hon förlorade sig igen. Men ja, i alla fall. Då skulle hon ta studenten och hon bara, eller nej, började inte säga. Hon bara, fan alltså, jag kan inte ha 7 bruthörnen. Det blir lite väl mycket typ. Så hon bara, nej. Och då hade hon en annan tjej som bruthörna. Och sen så kom jag 2 år senare. Och då fick jag hennes, alltså fick jag en gudmor och då var det hennes grann när hon var ung eller något, Helgen eller hon. Men sen, 2 år efter det, då kom min brorsa och då så fick alla 7 gudmödrar bli hans gudmödrar. För att nu, alla de här 7, det här crewet, fick bli hans gudmödrar. Så 6 mars när han föddes, föddes även Linn, som är en annan av gudmödrarnas dotter. För att ni, att 2 gudmödrar fick barn på samma dag, 6 mars, min brorsa och en annan tjej som heter Linn. Så att både Linne och Pontus har alla de här 7 gudmödrarna. Fattar ni? Alltså jag har sagt nästan den 5 gånger så det är lite oklart. Men alltså, det är bara ett stort kompisgäng med liksom... Pappa, ibland är så... Gud, jag stammar ju som in i helvete. Pappa åker liksom och kampar med papporna. Alltså alla gudmödrarnas män.
och liksom barnen ibland och saker. Mammorna är iväg och är någonstans och chillar i något annat land. Alltså, vi gör väldigt mycket tillsammans. Och firar Valborg och en liten påskbrunch. Alltså, jag har vloggat med mamma massa gånger så att ni kanske känner igen dem och har varit uppmärksamma. Nu, du vill ju bara leka. Jag är snart klar. Efter det här ska vi åka iväg till en och gå på internet och kolla efter sina kameror. Är det bra? Jag är inte på själv. Nej. Tarsan. Fan, vad skulle jag säga? Ja, just nu. Alltså, det här blir mer en get ready med mig än en sminkrutin. Jag fyller i ögonbryn med den riktiga skuggan här. Jag brukar ibland fylla i med Give Me Brow från Benefit, men nu har jag ju den här på senaste dagar för att det är typ enklare. Ja. Vad skäller du för en gång? Så nu ska vi med, alltså just, gud alltså jag är virrigaste människan. Varje sommar. Vill bara leka. Varje sommar så har vi hyrt ett hus i Sverige och sen så har vi liksom gjort kom. Har vi hyrt ett hus någonstans i Sverige, vi har liksom bott förra året bodde de i Idre, då följde inte jag med. Och det var vi så Danmark och någon gång var vi så nära Ullared typ. Alltså lite olika ställen typ lala. Och eftersom inte jag följde med förra året, de bara nej men tjej, vad ska vi göra för att vi ska följa med då? Jag bara, åk utomlands, inte som en jävla håla i Sverige liksom. Hörru! Så ska vi åka till Italien. Istället då. Då ska vi vara, bo där i ett stort hus, alla 26 pers eller vad det nu blir. Och så bor man där, gör massa aktiviteter och så här, spelar spel på kvällarna. Det är fan riktigt mysigt, det kommer vlogga, alltså det kommer ju få se, men sjukt härligt. Och sen så liksom lagar en familj mat varje dag och sen näst sista dagen så spelar mamma och papporna spel och den som förlorar får laga mat sista dagen. Alltså såhär lite sånt, det är såhär väldigt mysigt, väldigt traditionellt, härligt. Och sen, ja det är då en vecka som vi bor där. Och sen ska vi vara kvar i Italien en vecka till med familj och jag. Och då ska vi bo i en annan liksom, liten lägenhet som vi har hyrt nu. Så ligger precis vid stranden, så tre rum, det blir kul. Hänga där. Ja. Jag vet inte, strosa lite, ta lite bilder. Så vad gör man? Alltså jag, det ligger ganska nära Pisa, så vi lär ju kolla på det tornet. Ja, nu vet ju vad man gör, jag vet inte riktigt vad jag ska förklara liksom. Så kommer jag hem 18 juli, då så har jag också ingen vidare plan just då för att jag är den 22 juli, fyller fucking år! Jag är så jävla taggad på fyller år. Alltså när jag lägger, okej jag kommer bara gå på vad jag tänker på det, jag är så taggad! Och ni är bara 17, alltså fy fan värdelös ålder, ja jag vet. Alltså verkligen, inget kul. Men jag tänker liksom jag på själva födelsedagen, jag bryr mig inte riktigt så mycket om att fylla år, fattar ni. Så att, that's that. Gud alltså jag tänkte på det här om dagen, jag bara alltså jag fyller 17, jag är inte 17 nu, jag är 16. Det känns väl sjukt, det känns att jag är 17 redan nu. Jag vet inte, jag kan inte ta in det jag fyller år redan. Jag har ju längtat sen den 23 juli förra året liksom. Så ja. Och då, sen några dagar efter det så ska jag liksom jag vet inte, Hedda fyller år då också ungefär. Så ska vi fira tillsammans, kanske ha någon fest. Sen så ska vi liksom till alltså det här vet inte det här är inte jättespikat men vi har en kompis som har körkort, tänker vi why not do a fucking road trip to GBG och han är inte jättebra där fast alltså runt min födelsedag så är det god det där så jag vet inte, det kommer vara så jävla fullt men ja och hänga där det blir kul, det är såhär verkligen packa liksom att gå till alltså bilar till Göteborg liksom med kompis inget. Det har man varit upp med familjen och handbollslaget liksom, det är inte lika, det är inte samma grej. Så ja. Men ja, min sminkrutin, alltså jag har varit så som är sminkat mig väldigt mycket och tagit väldigt lång tid på mig. Liksom det har så alltid varit typ.
Och sen i sjuan tog det typ en halvtimme för mig att bara göra mascara. Och det var helt, alltså det är helt absurt. Jag kommer ihåg att jag hade liksom, jag var ett svart på ögonlocket för att jag fick mascara. Stod det där och tog bort mina topp, så det var bara helt, helt sinnessjukt. Så att det har liksom jag alltid varit lite känd för att ha tagit lång tid på mig när jag sminkat mig. Men nu så går det väldigt fort nu på sommaren när jag inte lägger mascara. Och det gör jag ju inte för att jag har fransarna då, precis. För att fransarna slet mycket på mina fransar. Alltså fransförlängningen, och då vill jag inte hålla på med att lägga mascara och så. Nu på sommaren. Och sen då har jag bara ingen mascara, för då ska jag kunna växa tillbaka till hösten. Hoppas inte det var lite folklart. Men på lördag nu, när jag ska upp på den där 18-årsfesten, då ska jag ta lösögon och fransar. För då vill jag ändå vara pappen liksom. Då vill man vara lite festfin. För bara, man ska på sig svart tema. Alla ska på sig svart, för de födelsedagsbarn som ska på sig vitt. Så vi får se vad jag har på mig. Och sen så har jag även bett mina föräldrar att filma nu när de är i Rumänien och vandrar. Alltså de har gått så här typ 2 mil om dagen. Alltså de är fan sjukt givet. Och då har de gjort det. De har filmat massor. Så att när jag kommer hem imorgon då så ska jag liksom börja redigera ihop det. Så det kommer bli sjukt kul. Så om ni undrar så vad är det för video som kommer upp. Det kan se upp redan det här. Du vet jag faktiskt inte när det kommer upp. Om ni undrar vad det är för video. Så är det. När de är ute och vandrar. Men så roligare så här blir det inte. Och så här sminkar vi liksom väldigt sällan. Så tar jag bara en finishing spray från NYX. Som ger en dewy look. Att jag har väldigt såhär normal hy. Alltså såhär, man kan ha torr, oljig eller normal. Jag har ganska normal. Så att jag blir inte så glansig. Alltså liksom jag är svettig eller så absolut. Men inte annars. Så brukar jag ta den här dewy. Och torkar in. Och så ser man lite, så man ser brunare ut allt. Nu kommer inte typ så här. Nu ser jag ut som ett, vad ska jag säga? Att man kan liksom med bländare typ i min glansiga panna. Men ja, något sånt här. Åh, gud jag saknar av mascara. Just så mycket, det blir så mycket mer. Alltså nu ser jag ju väldigt naket ut när jag har så här, och det tycker jag inte är så jävla härligt. Men ja, hoppas inte om den här videon. Gud, skönt att bara prata lite med er, snacka lite. Kommentera gärna era summer plans down below. Jag har faktiskt inga planer förrän, alltså jag sa Göteborg det, men det är ju inte spikat, det kan jag liksom inte lova. Jag vet inte, lite konsert på Grönan kvar, alltså det är så jävla dåliga konsert i år. Alltså jag fattar inte ifall de tänkte, alltså förut var det såhär så vi många bra oss i år. Så vi har gått på såhär 2 stycken har vi gått på, alltså jag måste inte göra dem. För att liksom det har varit så jävla lite utbud, alltså det är fan sjukt. Så det är inget bra, jag hoppas det kommer bättre konserter nästa år på Grönan. Men annars ska jag bara chilla och så. Det var, alltså jag kolla, det är juli om, får se, om 2 dagar. Och jag har fortfarande inte tagit min första doppen, jag har inte badat igen. Jag har badat i pool, men räknas inte. Så det måste jag ta tag i också. Så ja. Hoppas ni tar om dagens video. Jag vill ändå göra det så här, packa mig till Italien video eller något sånt. Vi får se om jag gör det. Jag vet inte. Hoppas det om det är en video i alla fall. Så ses vi nästa.